Baby! Hej! Är du vaken? Titta! Draken sover! Men... det är dags att vakna nu. Vi måste väcka draken. Draken! Vakna! Mm. Draken verkar sova tungt. Vi måste ropa högre. Draken! Vakna! Hopplöst! Vi får ta i ordentligt. Nej. Nej, nu. Nu ska draken vakna. Draken, vakna! Nu finns det bara ett sätt kvar. Det här funkar varje gång. Är ni beredda? Ett, två, tre! Bra! Draken är vaken! God morgon! God morgon! Nu är jag vaken. Baby!